tvingas på flykt igen. Om 14 timmar upphör vapenvilan i Bosnien. 50 år sedan Berlin brann. För att klara sig undan judeförföljelserna höll han sig gömd i åratal undan nazisterna. Och iskall Valborg, men sol i de svenska skidparadisen. FN har idag skickat en protestskrivelse med anledning av den kraftiga beskjutningen igår mot svenska FN-förband nära Tuzla i Bosnien. Det var bosnienserbiska styrkor som med avsikt besköt de svenska styrkorna med artilleri, säger stabschefen vid den nordiska bataljonen ikväll. Imorgon vid middagstid löper vapenvilan i Bosnien ut och ingen av de stridande parterna tycks vara intresserad av att förlänga den. Idag gjorde FN de sista försöken att rädda resterna av ett eldupphör. Nya soldater mönstras. Det är bosniska regeringsarmén som förbereder sig på att kriget fortsätter och blir värre. Vapenvilan som går ut klockan 12 imorgon har, som så många andra vapenvilor, knappt varit värd namnet. We say that if we accept it now, we participate in the legalization of the occupation of our own country. And that is something that we shall not do. Siladzic sa nej till vapenvila men lovade att visa återhållsamhet när han träffade FNs sändebud Yasushi Akashi idag. Akashi träffade också bosnienserbernas ledare Radovan Karadzic i eftermiddag och det mötet var minst lika nedslående. Och för Sarajevoborna som en tid haft det jämförelsevis uthärdligt väntar fler attacker och ännu mer av det förhatliga krypskyttet. Vänsterpartiet har aldrig i SIFO-mätningarnas historia haft så stort stöd bland väljarna. 10,1% får partiet i den senaste mätningen, en ökning med 2,0 procentenheter. Socialdemokraterna fortsätter att gå bakåt till 37,4% medan det är i stort sett oförändrat för Centern 7,8. I övrigt så ligger förändringen inom felmarginalen. Vietnam har firat ordentligt hela veckan och idag kulminerade det. Eftersom det är på dagen 20 år sedan Saigon i det dåvarande Sydvietnam intogs och landet enades. Kriget mot USA var till sist till ända. FNL-soldaterna stormade in genom grindarna på presidentpalatset i Saigon. Det betyder slutet på ett krig som krävt 3 miljoner vietnamesers och 58 000 amerikaners liv. Ett krig som var lika grymt som meningslöst. Ett krig som väckte en aldrig tidigare skådad proteststorm över hela världen. Men den 30 april 1975 var mardrömmen över. Inte för alla. Sorgen lever både i USA och i Vietnam. Och för många av de amerikanska Vietnamveteranerna blev det mycket svårt att anpassa sig till ett samhälle som tog avstånd från det krig de utkämpat. Fler tog sina egna liv än vad som dödades i kriget. Kriget fördes om politiska system. Nordvietnam ville befria södern från kapitalismen. Den är nu på väg tillbaka. Och amerikanerna ville stoppa kommunismens framfart i Sydostasien. Men det var kommunisterna som vann kriget. Röjningsarbetet i Oklahoma blir allt svårare. Idag har det skett flera ras i den demolerade byggnaden i Oklahoma City. Det som är kvar av byggnaden riskerar nu att kollapsa. Igår var det ett ras, idag ännu ett. Det går inte att säga vilken våning som är vilken. Well, in some areas we think we're on the second floor, in some areas we're probably still on the fourth or fifth floor, so it just varies where you're at on the pile. Hittills har lite mer än 120 kroppar hittats och att få fram alla återstående kan visa sig omöjligt. Sju personer ska anhållas för gasolyckan i Sydkorea häromdagen då 100 människor dödades och 200 skadades. De anhållna jobbar vid byggföretagen som anklagas för slarv. President Kim Jong-sam har lovat en snabb utredning och skärpta bestämmelser. Och idag begravdes många av offren. Nära hälften var barn.
Idag är det 50 år sedan Adolf Hitler tog sitt liv. Den 8 maj 1945 kapitulerade Nazityskland och andra världskriget tog slut. Platsen i Berlin där bunkern där Hitler sköt sig ligger återupptäcktes 1990. Rummet där Hitler och Eva Braun dog finns inte kvar. Men alldeles bredvid bodde de personliga livvakterna. Nu vill en del tyskar bevara bunkrarna, andra är oroliga för att bunkern ska bli en vallfärdsplats för nynazisterna. Att symbolerna ska få ett nytt liv. För Harry Foss var fasorna och nervpressen över. Han och hans familj överlevde judeförföljelserna genom att gömma sig i en enrummare i Berlin i flera år. Men som barn blev han ögonvittne till hur hans mormor greps och fördes bort till koncentrationsläger. Dann kam ein Kriminalbeamter oder von der Gestapo, holte sie aus der Wohnung mit einer kleinen Tasche, die sie nur mitnehmen durfte. Und eine Hausbewohnerin, die uns direkt gegenüber wohnte, im Hinterhaus, die stand dann dabei und lachte und grinste und sagte dann noch, naja, es wird ja endlich Zeit, dass das Judenpack wegkommt. In Eid auf den Führer, auf die Freiheit des Reiches. Harry Foss var 9 år gammal när hans mormor fördes bort. Hon hördes aldrig mer av, men man tror att hon dog i Auschwitz. Han har levt större delen av sitt liv i Berlin och vi träffar honom i synagogan där han är organist. Synagogan ligger bara 3 hus från barndomshemmet som familjen tvingades fly för att rädda sina liv. Ende november 1942 bekamen wir eine Aufforderung, die wurde uns überbracht, dass wir am nächsten Tag alle in der Wohnung zu bleiben hätten, wegen einer Vermögenserklärung. Das bedeutet doch Abholung, Deportation. Mein Vater kam am Abend von der Arbeit, von dieser Zwangsarbeit bei der Reichsbahn, sah unsere Gesichter. Wir hatten großes Glück, dass die Frau von Schell auch an diesem Abend zu uns kam und nun hörte, wir sollen deportiert werden. Harry Foss visar oss det hus i stadsdelen Moabit som blev hela familjens gömställe till krigsslutet 2,5 år senare. I grannlägenheten bodde hela den tiden en av nazistpartiets lokala funktionärer. War es oft so, dass wir also schon den ganzen die Bombenabwürfe hörten und das Schießen dieser Kanonen gegen die Flugzeuge und so, das war natürlich dann auch schlimm. Plötzlich kam ein Hausbewohner auch rein und sagte, ja, hier in der Nebenstraße, in der Waldenser Straße, da liegt ein totes Pferd, was wohl gerade erschossen wurde oder angeschossen wurde durch Granaten. Da ist mein Vater auch mit raus. Und da haben die dieses Pferd, das Fleisch von dem Pferd, herausgeschnitten und er kam dann mit seinem ganzen Beutel. Hitler kastade in både barn och pensionärer i striderna i ett sista desperat försök att avvärja anfallet. Men stora delar av Berlin var nu sovjetockuperade och ryssarna fortsatte stadsdel för stadsdel, hus för hus. Riksdagshuset var det slutliga målet för Sovjetarméns framryckning. Inte långt från riksdagshuset låg Adolf Hitlers beryktade bunker. Idag finns inget kvar. Här ute ligger idag ett bostadsområde i det som en gång var Östberlin. Där, nere i bunkern, tog Adolf Hitler sitt liv den sista april 1945. Natürlich war über das Radio war natürlich die Nazi-Propaganda auch noch zu hören. Und das wurde also noch ganz heroisch dargestellt, nicht? Der Selbstmord von Hitler und von Goebbels und für das deutsche Volk, nicht, dass sie ihr Leben gaben, ja, also sozusagen. Für uns war es die Befreiung. Und andere, die Nazis waren, die mussten ja natürlich dann eingestehen, dass für sie
der Krieg verloren war. Pakistans export av mattor har gått ner efter mordet på 12-årige Iqbal Masih. Ni vet, han som blev känd för sin kampanj mot barnarbete och slaveri inom mattindustrin. Flera europeiska importörer har avbokat tidigare beställningar på mattor till ett värde av nästan 50 miljoner kronor. Men polisen och pojkens familj tror inte att mordet har att göra med Iqbals kampanj mot barnarbete. Mördaren sägs ha varit en knarkare som tidigare hade kommit i gräl. Det var på 50-talet de kom, den första vågen av italienska invandrare. De togs emot med öppna armar av svensk industri och blev ett pikant inslag i det svenska samhället. Dagens invandrare har det tuffare, tror Pino och Egisto. De allra första italienarna kom till Linköping för nu 44 år sedan blev Linköping ett annat. Folke Filbyter på Stora torget blev Piazza del Goblo och östgötarna fick för första gången känna doften av vitlök. När vi kommer hit, svenskarna, de äter tomater med socker. De stoppar i munnen sockerbitar när de äter tomaterna. Och vitlök, det var bara i apoteken. På Saab i Linköping gjorde man flygplan, men 1951 hade man inte tillräckligt med kunnig personal. I Monfalcone i norra Italien kunde man också göra flygplan, men där var fabriken sönderbombad. Så därför for Saab på värvarresa. Man tog blodprov och kollade handlagen och så kom det sig att omkring 100 unga italienare flyttade till en barackstad i Linköpings utkant. Hade ni samma anställningsvillkor som svenskarna? Precis samma anställningsvillkor. Så där var det inget bråk? Eller? Ingen bråk för den delen. Vi hade precis samma sak som alla svenska. Så om det var något bråk så handlade det om tjejer? Det var bara om tjejerna, just det, från början. När Pino och Egisto kom till Linköping rådde högkonjunktur. TVn fanns ännu inte, världen tog slut söder om Vimmerby. Och efter en tids höjda ögonbryn blev de mörka och vindrickande italienarna snudd på hjältar. Många svenskar försökte bli lite som dem. Inga bråk och sånt. Det var bråk och sådana saker vi försöker undvika. Det måste framförallt vara på arbetsplatsen punktligt. Göra sin plikt framförallt, som de säger. Egisto och Pino odlar inte bara sina konstnärliga talanger utan också potatis till sillen och snapsen i sina vitknutade kolonistugor. De har också svenska fruar sedan mitten på 50-talet, svenska barn och svenska barnbarn. Jag tror framförallt att en vacker dag i Sverige får glädje i utlänningar. De blandar sig, vet du. Det blir så fina på våra barn. Alltså, de är fina. De får blanda sig, vet du. Vikingarna mot det romerska riket. Det blir fint. Det blir bra. Det har ju blivit ganska stora invandrarproblem nu i Sverige jämfört när ni kom hit. Vad är det som är skillnaden, tror du? Ja, jag tror det huvudsaken är att när vi kom hit det var mycket arbete och jobb i Sverige, så det var inte svårigheterna. Därför jag tror att nyckelsaker på allting är jobb. Alltså, när folk får jobb, då det lugnar sig och det blir bra. Och det där jag tror det är nyckelsaker. Det är ni. Borlängepolisen är mycket tystlåten om mordet på en 30-årig man som hittats på en skogsväg norr om Borlänge. Det enda som är klart är att ett brott ligger bakom hans död. Polisen kom till platsen igår kort efter mordet. En man greps och förhördes idag, men är inte längre intressant enligt polisen. Valborgsmässoafton är nog den helg då det festas grundligast bland studenterna. Runt om på landets högskolor och universitet har det firats från tidig morgon idag. Vi vill inte vara några glädjedödare, men för en del blir studenttiden vägen in i alkoholmissbruk. Var fjärde student dricker varje vecka motsvarande en 75a sprit. Full, fattig och fet heter en kampanj som Studenthälsan och Systemet har dragit igång. Wow.
Man vill inte förta nöjet för dem, men jag vet ju det att vissa av de här kommer att råka illa ut, va? Och det vet de ju naturligtvis inte om idag. Det är lite aningslösheten som slår mig alltså. Hans pluggade i Uppsala i slutet av 60-talet och festade hårt. I början ungefär som alla andra, men så småningom allt mer. Han blev alkoholist. 15 år senare tog han sig ur missbruket. Jag var ju punk. Hade ingen familj, hade ingen jobb. Ingen framtid. Det är så att har du ett beroende och dricker, då slår du ut viljan, va? Valborgsfyllan i Uppsala är väl i och för sig rätt speciell, men inte helt bekymmersfri. Var tionde student riskerar att bli alkoholist. Ett faktum som gjort att Systembolaget och Studenthälsan nu har startat en kampanj för att få ner alkoholkonsumtionen. Även om de här unga studenterna har fått mycket undervisning i skolan, så har det samtidigt i resten av samhället varit en väldigt alkoholpositiv bild av hur vuxna lever, och i den här åldern vill man leva vuxet. Men jag vet inte om det hjälper så mycket kanske att göra en kampanj på den nivån, för att man vet nu vad man håller på med. Så du menar att det borde vara till yngre istället? Ja, det tycker jag nu, faktiskt. Jag tycker att det är bra att de har en sån här. Tror du att den hjälper? Ja, det tror jag faktiskt. Det tror jag. Men tänker jag efter själv verkligen vad det är man behöver dra ner på ibland så här. Stå vita veckor och lite grann så här, lite tips. Jag tycker att det är bra. På 60-talet kunde jag skälpa in med en 75a whisky utan att blinka. Och då trodde jag att jag hade stark kondition, va? I verkligheten betyder att jag har en hög toleransnivå. Och det är ju alltså ett symptom på alkoholism. Det har ingen aning om. Nu vet ni i alla fall. Det har varit en ganska kylslagen Valborg, men det traditionella firandet stoppar man förstås inte så lätt. Och så finns det ju många ställen och sätt att fira Valborg på. Världens största störtlopp räknat i antal deltagare firade 20-årsjubileum i år. 2000 personer ställde upp i årets skutskjut, proffs och amatörer i varierande ålder. Fortfarande ligger det mycket snö kvar i Årebackarna, så i år kommer man förlänga sin säsong till en bit in i maj. Precis enligt traditionen hälsade Uppsala-rektorn på sina studenter exakt klockan 3 i eftermiddags. Sen började champagnegaloppen från universitetsbiblioteket ner till de olika studentnationerna. Cirka 60 000 personer befann sig då på Uppsalas gator. Vintern rasat utan våra fällar. Och i Lund hälsades våren som vanligt välkommen med skönsång. Himlen ler i vårens ljusa kvällar. Solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommaren här i purpurvågor. Kubbelagda asur skiftande. Lika ängar ner i dagens lågor. Och i Lunden dansar källor ner. Fint med lite kylslaget som sagt. Nu skulle sitta fint och kunna tina upp i solen imorgon. Kan man göra det? Ja, kanske. Maj månad verkar börja med rätt bra väder, men det blir lite kyligt. Men temperaturen kommer att stiga lite i början av nästa vecka. Men maj är, precis som april, en rätt opålitlig månad. Men än så länge inga stora snöfallsområden i sikt i alla fall. Mer om vädret alldeles strax. Nej, ingen mer snö. Det tackar man ju för i alla fall. Vi ser oss på de vanliga helgtiderna imorgon igen. Tack för oss. Det har varit en hel del sol i landet idag. Allra soligast det har varit i norra Norrland. Molnigast det har varit i övriga delar utan Norrland. Det har även förekommit en del snöbyar. Under natten nu då kommer det här högtrycket att växa in över landet. Därefter under tisdagen då kommer en del av de här molnen in över landets norra delar.
Vi har en mycket kall natt framför oss. Det är i stort sett bara Götalands kuster som klarar sig från nattfrost. Att det blir kallt beror på att det är ganska klart på många håll. Men det blir det dess bättre imorgon bitti också. Så 1 maj inleds med soligt väder på de flesta håll. Det blir rejält kyligt till en början, men i takt med att solen stiger så ökar också temperaturerna. Men någon riktig vårvärme, det blir det knappast någonstans. Runt 10 grader här nere i söder och bara mellan 0 och 3-4 plusgrader här uppe i Norrland. Det är fortsatt soligt på de flesta håll och vindarna blir mest svaga. På en del håll bildas det en del stackmoln framåt eftermiddagen. Kanske främst här över de mellersta delarna och lokalt kan de ge ifrån sig någon lätt snöby. Molnigheten kan också öka något i västra Dalarna och i Härjedalen i samband med att de här molnen börjar att närma sig. Och på tisdag då kan de ge lite regn eller blötsnö på en del håll i norra Sverige. I Svealand blir allmänhet uppehåll, men molnigt. Götaland får däremot tidvis soligt väder. På onsdag då börjar temperaturerna i den södra halvan att stiga lite igen. Det blir ganska soligt. Norrbotten och norra Lappland berörs av